God morgon internet! En sak idag ska naturligtvis handla om att Google stänger ner Google Plus, det sociala nätverket som man har kämpat med sedan 2011, och vad det betyder och sådär. Men innan jag gör det så måste jag slå ett slag för En sak idag som podd. Överallt där ni lyssnar på poddar kan ni söka på en sak idag och få upp det här som podd också. Då får ni ju inte se det, men ni kan i alla fall lyssna på det och jag skulle säga att det är minst lika bra med tanke på att jag ofta spelar in det här tidigt på morgnarna. Ett av skälen till att jag puffar för dig nu det är att Elsa Dunkels inslaget i fredags har fått över 330 delningar och det är många nya som hänger på En sak idag nu. Det är jag jätteglad för men jag vill att ni ska veta att En sak idag finns verkligen överallt. Och ni som redan lyssnar på podden, ni kanske skulle vilja skriva en recension och ge lite, lite betyg. Jag hade verkligen uppskattat det. Anyway, nu blir det känt att Google slänger, stänger, slänger, <laughs> slänger och stänger, stänger och slänger Google Plus. Det här sociala nätverket som jag kan tänka mig att många av er kanske faktiskt inte alls känner till vid det här laget. För ända sedan 2011, när det introducerades, så har det fört en ganska tynande tillvaro. Det blev aldrig en jättehit. Och Vi kan börja med att konstatera bara att Google är ju smarta PR-människor in i det sista. Så att nedstängningen av Google Plus nu, den följer ju på det faktum av att man tvingades erkänna att man hade en, en ganska graverande säkerhetsläcka som man fixade och täppte till och grävde ner under mattan redan i mars i år. Och Samtidigt som det blir känt med den här läckan då så berättar Google nu att man stänger Google+. Så Det är ju naturligtvis för att försöka distrahera diskussionen runt deras tabbar. Vi skulle kunna prata en hel en sak idag om deras, om deras sätt att hantera den här dataläckan. Jag kan bara säga att det är inte snyggt. Det är inte snyggt. Um. Google Plus då, ja vad ska man säga? Man kan, väl, man kan väl egentligen börja med att konstatera att ytterst få idag bryr sig. Eh, en av siffrorna som Google släppte nu runt det här, det är att man sen eh, en tid tillbaka när man mäter har kunnat konstatera att 95% av besöken på Google Plus varar mindre än 6 sekunder. Och det är ju en ganska avsevärd skillnad mot hur vårt beteende ser ut på Facebook. Eh, det där flög aldrig och man kan ju titta lite grann på skälen till det. Jag tror att mycket av det kan vi konstatera ligger i hur man försökte hantera det sociala, det sociala mediet som sådant och hur man bygger nätverk. Jag skrev en, en, en bloggpost 2011-07-14. hittar den på Jardenberg.se där jag skriver Googles kretsar suger, Facebooks grupper duger. Som handlar lite grann om resonemanget runt hur mycket energi och kraft man orkar lägga ner på, på att hålla på att managera sina relationer. De vill man sköta genom sättet man kommunicerar på och inte genom att sitta som man var tvungen att göra i Google, att dela in det i cirklar eller kretsar. Eh, och Det är intressant att se hur, tror jag i alla fall, hur, hur tydligt det är att det var ett av skälen till att Google Plus inte flög. Eh, man kan också koppla det till, jag hittade en annan artikel från Svenska Dagbladet, där jag och Sofia Mirjamsdotter och Nicke Lindqvist precis vid lanseringen fick uttala oss om Google Plus. Vi gav Google ganska höga betyg för det vi kunde se just då. Men allihopa var övertygade om att om ett socialt nätverk ska flyga så behövs det människor här och det är inte helt säkert att det kommer att lyckas. Jag är också lite, lite glad över att jag prickade in betydelsen av bilder. För en av de saker som Google Plus gjorde är oerhört snyggt på den tiden det var att alla bilder som ens vänner laddade upp hamnade i ett och samma flöde. Och det känner vi kanske igen ifrån från Instagram, eller hur? Um, och en annan sak som vi, som vi känner igen ifrån Instagram det är ju just det här med enkelheten runt hur vi hanterar våra relationer. På Instagram har du egentligen två val att göra. Antingen så är du öppen eller så är du stängd. Och, och allting som du postar då kommer antingen att postas öppet eller postas bara för de vänner som du har valt att släppa in. En enkel on-off-switch. Som sen i sin tur leder då till att väldigt många Många idag som är aktiva instagrammare har två konton. Istället har man ett öppet konto och ett stängt konto. Men då har det i alla fall varit de som har valt att göra det jobbet och inte påtvingats som hos Google+. Men, det jag tycker är den stora intressanta grejen här och det vi allihopa behöver fundera på tror jag. Det är att fast att Google som hyllas som ett av världens mest innovativa företag, som verkligen har plöjt ner pengar och resurser och och verkligen gjort allt man har kunnat för att integrera, åtminstone i omgångar, integrera Google Plus in i sina andra tjänster, så, så gick det inte. De fick inte ihop det. Trots att de äger våra eyeballs. Det finns alltså, även om vi pratar mycket om Facebook, så har Google en ännu större position där vi varje dag går till dem för att googla någonting. Och ändå så lyckades de inte med detta. Och Det behöver vi kika på. Vi behöver fundera på vad det är tjänster som Facebook och Whatsapp och, och Instagram och Wechat i Asien och sådär. Vad det är de har gjort rätt när de har lyckats få det här eh, sociala nätverket på plats. När de har lyckats bygga på relationer. När Google än en gång har visat att, att man inte är företaget som lyckas med det. Och Det intressanta är kanske också att gå tillbaka och titta på alla de andra tjänsterna som Google har lagt ner. Google Wave, Google Bus, Google Read och Google Video uppenbart eftersom det blev YouTube. Men att Ska man säga, vi tittar ofta på de nya tjänsterna som startar och lägger ganska stort fokus på det. Jag tror vi hade varit väldigt bekänt av att vara lite retrospektiva här också. Kanske till och med gå igenom Googles lista av nedlagda företag och tjänster och titta på varför misslyckades de? Och så lär vi av det. Som jag brukar säga, antingen så lyckas vi eller så lär vi oss. Jag kan också tipsa här om att i gruppen En sak idag, den en sak den idag-gruppen, sök på en sak idag bland grupper på Facebook så hittar du den. Så ligger där en tråd där vi diskuterar just det här med eh, våra minnen ifrån Google Plus men också vilka tjänster som vi saknar idag som har blivit nedlagda. Och, och min röst där den går till Jaiko. Och så säger jag inte mer än så, utan ni får gå in i gruppen och kolla. Det här var en sak idag. Jag heter Joakim Jardenberg. Tack så hemskt mycket för att du hänger på. Glöm inte att prenumerera på podden, skriv en recension, följ saker överallt, dela med dig. Var en god så här nätmedborgare och så ses vi imorgon igen.